Nakenchocken mitt i direktsända TV4, Henrik Alsterdal helt ställd. Under måndagskvällen fick efter fem programledaren Henrik Alsterdal sig en riktig chock. En lättklädd Magnus Samuelsson gjorde honom helt ställd. Nakenchock i direktsändning, utbrister Henrik förvånat. Under måndagskvällen i efter fem hälsade de populära programledarna Henrik Alsterdal, 44, och Anna Brolin, 44, som vanligt tittarna välkomna. Programmet som är känt för sin lättsamma ton och varierade gäster flöt på enligt plan tills det blev dags att introducera kvällens gäst, Karin da Silva, 39, och Henrik fick sig en rejäl överraskning. Henrik Alsterdals total chock i livesändning. Karin har gjort en hel del saker under sin långa karriär. Bland annat är hon proffsdansare och har varit med i Let's Dance. Men hon är också sångare, programledare och minst sagt en underhållande person, något Henrik ville lyfta fram under programmet genom att visa några korta klipp från Karins karriär. Men ett av klippen överraskade verkligen Henrik, ett inslag från programmet Förkväll, där Karin tidigare var programledare, som visade en lättklädd Magnus Samuelsson. Så härligt Henriks reaktion. Hon har jobbat som programledare och det blev bland annat Förkväll här på TV4, som faktiskt sändes samma tid som efter fem år nu, säger Henrik och vänder sig om mot skärmen. Här var det en liten nakenchock också i direktsändning minsann, säger hon fnissandes när han inser vilken bild som visas i bakgrunden. Men trots allt så tog Henrik sig snabbt i kragen och programmet flöt snabbt på som vanligt igen.